är vi ju på Åsreskog. Så nu har jag precis hämtat upp mig från förskolan. Men det är för första gången på länge nu äntligen lite fint väder, så tänkte vi be oss ut och ha lite utflykt. Och vi ska även möta upp syrran och min kusin Sixten. Då ska vi ha lite lekplatshäng, tänkte vi. Har vi packat med lite fika? Ser du dem? Idag är det väl nästan exakt en månad kvar till första OS-kvalet. Det är det som är mitt nästa mål och det jag tränar för just nu. Vilken lilla mos? Mos? Ja, det gillar han. Ja, då får han väl lite mos då. Född och uppvuxna är man mer än 200 mil härifrån. Och det är klart att man har ju kanske hemlängten ibland och så. Men det är ju en supertrygghet att, ja, men att jag har båda mina systrar här. De pratar ihop sig väldigt mycket, tränar tillsammans, lägger upp en plan tillsammans också. Planen är ju nu för Sofia liksom inför OS-kvalet och sen mästerskapen i framtiden då. Men jag tror det är ändå bra för dem. Jag vill ju säga att det alltid var fair. Men det är kanske inte hela sanningen. Jag kommer ihåg när vi var små så hade vi en madrass i vardagsrummet som vi la ut, en stor madrass liksom, där vi brottades. Och det slutade alltså, nästan alltid med typ någon av våra föräldrar typ kom och sära oss för att ja, men någon grät liksom, och tyckte att den andra hade varit dum eller liksom, gjort något oschysst. Men sen när man blev äldre så ser, alltså är det väl mest liksom, alla som är i lokalen är ens träningskompisar. Liksom. Men sen är det också mycket som vi brukar säga nu. Ah, men var hård mot mig nu. Jag säger ju hellre att du är hårdare mot nu, att jag kommer på matchen och tycker att ah, men det här är lugnt. Liksom. För hemma på träningen så har syrran liksom varit hårdare eller starkare. Jag har ju det hellre tufft nu på träning så att det kan gå lättare på match än tvärtom. Jag känner mig inte stressad samtidigt som en månad känns ju inte alls som mycket tid. Men det känns som att, alltså jag försöker i alla fall se det så här, ja men ta bara en, alltså bara en dag i taget. Och så okej, okay, idag var liksom planen som vad jag ska göra idag, okej. Okay, och så gör jag det träningspasset liksom så bra som jag bara kan. Idag så kommer vi nog ha ett ganska blandat pass. Jag tror ett pass i min svag. Smak, för jag gillar när det är lite variation och lite allt möjligt på passet. Sen jag fick höra av Lindborg, hon bara, det var en bra, det var väldigt surprise. Det var bra. Henna ska ju stanna en vecka till. Så bra bara. Hon älskar att träna. Man vet att det alltid blir gjort. Det är ingen som klagar utan hon bara kör. Det är inte 100% utan det är 200% i allting. Jag trodde det är mycket blandat. Mycket som händer. Jag gillar ju att när det blåser och sen så kör man och så är det full fart. Det är det jag gillar med freestyle. Så det är bra att ha kört mot dem som är lite starkare, lite snabbare, som kanske är lite tyngre och alla har sina specialer, så det är jättebra. Börja, kör! Det är tuffa kval för att ta sig till ett OS, så det finns 16 platser till varje viktklass. Så att man måste verkligen ha en bra dag när det är dags för de här kvaltävlingarna.